Glimt Sports innebandymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket i Skåre. Öppet 7-22 nästan varje dag. Assemblin. OKQ8 Voxnäsmacken. Karlstads innebandyarena. Klubbhuset. Och Karlstads Energi. Värmland har till denna innebandysäsong två lag i högsta ligan SSL. Det är Karlstads damer och Skoghalls damer. För Karlstads herrar, som har ett stjärnspäckat lag i Allsvenskan, så är målsättningen att spela kval till SSL i slutet av säsongen. Glimt Sport börjar denna innebandysäsong med ett späckat innebandymagasin. Alex Bjarski, innebandysäsongen är på väg. Ja, äntligen. Vad helt det ska bli. Jag tror det kan bli lite roligare säsong för värmländsk innebandy än var förra året också. Och klubbor, så mycket mål. Du svår med några klubbor här. Ja, ja, lite olika varianter. Det har ju hänt lite på den fronten sedan en annan spelar på 80- och 90-talet. Så att det har blivit en väldig revolution rent takt i klubb- och bladsidan. Vad är det för någon skillnad då, som från den tiden du lirade på Rud? Ja, herregud, det är så stor skillnad som man törs knappt nämna det. Men det som har hänt mycket, det är klubben har blivit mycket, mycket lättare. Man jobbar mycket mer med flex. Man har olika sorters blad. På min tid fanns det ett skaft och ett blad i princip så att välja på. Så att, men då heter det Jolly, då heter det antingen Unihawk, Salming, Fatpipe, Zone. Så att det finns mycket mer att välja på idag än vad det fanns förr i tiden. Förklara det med flexen. Ja, flexen är ju när man trycker till, hur mycket svikt man får i klubban när man trycker till skotten. Framförallt de som spelar med hockeyskott. Vi tittar på det som spelar med hockeyskott, och sen så har vi sådana som Sjögren i Karlstad här som skjuter dragskott. Ja, exakt, och då är det har lite mycket med vinkel också med på bladet att göra och vilken skårning man har i bladet och sådana saker. Så att, men även om du skjuter dragare, har du bra svikt i klubban så får du lite extra sving i den och då blir det ändå mer skjuts i bollen. Du har den här som är lite konstig i skaftet här. Varför ser det ut så? Nej, men det fanns ett tag när det var väldigt populärt att inte skaftarna skulle vara raka, som jag tycker egentligen är det bästa. Det fanns något som heter Curve som jag ser här. Och sen fanns något som heter Bubble som var uppblåst. Det såg ut som en bubbla mitt på skaftet. Så att de försökte väl att revolutionera ut en massa nytt. Men ju mer man tittar på det så går spelarna mer och mer tillbaka till de här raka skafterna. Det blir mer och mer populärt igen. Det med hook där var ju väldigt stort ett tag här. Men de där största lirarna som jag gillar som spelar med bägge sidorna på bladet, och ska det vara rakt? Ja, om man tittar på en sån kille som Alexander Rudd i Storvreta så har ju han nästan bakåtvinkel. För att han är ju nästan bättre med backhand än vad är med forehand. Så att, nej, jag tycker också att man ska inte ha för mycket vinkel. Och det finns ju också en lag idag att du får inte ha för stor vinkel för att det blir ju utvisning på det. Slagskott eller som är slagskottstypen där, då är det ju kanske från backsidan, men när du är runt kassen då är det en annan typ av skott. Ja, då gäller det att ha kvicka, snabba handledsskott istället, för att då hinner du inte, har du inte tid att ladda, det gör du det bakifrån i sådana fall, men annars gäller det att vara snabb. Det är ju en del som är lätta också, 180 gram eller vad det är, så är man, det handlar ju inte så mycket för oss 180 eller 280. Nej, klubben är då någonstans mellan runt 180 kanske upp till 300 gram. Utan det som händer att de blir så lättare är också att de går sönder mycket lättare, så att de blir ju mer sårbara givetvis, så att man ska nog hitta någonting mitt emellan det, men framförallt spela med så rak vinkel som möjligt i början när man är lite yngre, sen när man blir äldre och lite mer rutinerad kan man börja på vifta till lite med bladet också. Och så inte ett blad från ett märke med ett skaft med något annat? Nej, man, de har ju blivit en sån regel att man inte får, man ska ha samma blad som man har skaft, och kan väl tyckas lite löjligt, men samtidigt så är det, man ska inte hålla på och laborera för mycket heller, men det blir skruvar som kan lossna, och är det fabrikat som är gjorda på en fabrik så är det ju säkrare. Yngre killar och tjejer då, vad rekommenderar du? Nej, det enda de behöver tänka på är att de inte ska ha för låg flex. Det finns allt mellan 26 och 32, men jag inte minns helt fel, att jag ser aldrig så många unga tjejer och killar som spelar med 26-27 flex. De har inte en chans att trycka till klubban så de får någon effekt av det. De ska börja på 32 och sen får de jobba sig neråt när de blir äldre och äldre. Det blir nästan stumt då? Ja, det är för stumt. Du orkar inte. Du måste ha lite kraft bakom när du trycker till för att det ska hjälpa dig någonting. Ja, Jonas Kruse, SSL i år.
Det känns fortfarande lite overkligt faktiskt, men samtidigt så känns det väldigt bra att det äntligen är på gång och snart premiär. Klipp på det här tåget för något år sedan här och målen fanns ju där. Ja, vi var ganska tydliga, speciellt förra året, med att vi hade som mål att gå upp i SSL. Och det är ju naturligtvis tufft att sticka ut så, men jag tror också att det var nödvändigt förra året, för att det gick bra för oss. Och hade den här kommit upp mitt i säsongen att oj, det går bra och vi ska till SSL, då tror jag man får en reaktion. Det är bättre att sätta upp mål ibland och gå mot dem. Och då redan till förra säsongen så började ni plocka in lite vassare spelare, och då höjer ju nivå på träningar och allting. Ja, men så är det. Vi har försökt att träna och agera och kört som ett SSL-lag verkligen vad det gäller hela upplägget egentligen, så att steget inte skulle bli för stort om vi lyckas. Så, sen är det klart att de spelare som vi fick in förra året har också stor betydelse naturligtvis. Ett bra lag blev ännu bättre och fick in rutin från SSL. Och förra året här då, många som fick spela de här viktiga matcherna också, för nu kommer det ju bli tuffa och viktiga matcher hela tiden. Ja, det gör det. Det är en helt annan nivå på allting. Alla måste verkligen leverera hela tiden. Det är ett helt annat spel. Försäsongen har vi lärt oss mycket av och mött bra motstånd där, men det som du säger, det blir mycket tuffare. Men vi kommer att fortsätta att köra på våra 3-5. Vi har en filosofi som vi tror mycket på där, att vi ska ha 3-5. Vi gör lite annorlunda i år. Olika femmer kommer få olika inriktning i matcha och under matcha. Så att, vi får se hur det kommer att fungera. Klara, tack vare till våra så sök på karamellen lite. Men när du skulle börja planera en SSL-säsong, vart började du? Ja, som jag sa tidigare där så var vi ganska välplanerade. Vi bestämde oss ganska tidigt. Nackdelen med att gå till kval som vi gjorde, det är att liksom, säsongen blir väldigt kort och nästa säsong börjar direkt. Så att det var lite tungt ett tag där liksom, och när kvalet släppte och sen ska man börja fokusera på en SSL-säsong. Så att där hade vi mycket att tänka på ett tag. Men grundtanken är att vi behåller det laget som vi har. För vi är väldigt nöjda med det, och vi tappar bara 3 spelare. Vi har fått in några unga spelare från egna leden och även Ella då från GS som också är en väldigt ung och lovande spelare. Så att det på det sättet bygger vi på framtiden och har behållit rutinen i laget. Vi behåller spelsystemet och jag tror mycket på det. Titt på finnerna i hockey-VM till exempel. De har inte ett namn i sitt lag egentligen som någon tror på. Det är knappt de platser i SHL. Men de vann VM. De vann för att de hade ett starkt lag. De hade en stark vilja. De hade en riktigt stort hjärta. Och det är det vi också vill bygga vidare på. Det känns ju på tjejerna här också att man har rätt roligt. Och det känns inte spänt på träningen, utan det känns positivt. Ja, men det är också en viktig del som du säger. Det här med att ha roligt. Vi har ju en mental coach, Lennart Ag, som också har en stor del i det här. För helheten måste vara bra, och en av hans grejer är just det att vi ska ha roligt, och det måste bli avspänt, precis som du säger. Det är en viktig del, för det är ju liksom lätt nu att det knyter sig lite nykomlingar, SSL, högsta serien, men det gäller att våga. Du som tränare, har du en modern tränare som låter de andra vara med och tycka lite också? Ja, om det är modernt så är jag nog det. Jag har ju tittat mycket på, du vet, Bengan i handbollen där. Han har en ledarstil som jag gillar, där man släpper ut mycket ansvar runt omkring sig till spelarna, till tränarna. Och det har vi jättebra här i Skoghall, tycker jag. Vi gör det vi är bra på. Vi låter spelarna styra mycket. Det är bättre att det kommer inifrån spelarna och ut än uppifrån och ner. Så det jobbar vi mycket med. Så är det modernt så, ja, det är så vi gör. Mål? Vi har ett mål. Förra året var vi väldigt tydliga med målet. Nu har vi satt upp det här tillsammans med Lennart där, som är mentaltränare. Och i år går vi inte ut med det, utan det håller vi bara i laget. Viktigaste bitarna då? Ni har ju känt på lite SSL-motstånd nu. Vad blir det? Det är detaljerna som är viktigt. Alla måste verkligen göra sitt jobb och hålla sin markering och så vidare och så vidare. Vi har lärt oss jättemycket att möta Mora och Pixbo till exempel som är topplag. Och vi tränar också, lärt oss mycket. Så att det är detaljerna, verkligen göra jobbet och vara så där jävla jobbiga. Det är det som är våran grej och det är det vi ska verkligen vara. Det känns som det viktigaste för dig är att ni är enade och spelar som ett lag varje dag. Ja, det är jätteviktigt det där. Som du säger, enade, vi är ett lag, vi ger oss aldrig, vi jobbar för varandra. Det är lite av vårt signum här i Skoghall, och det ska vi visa i säsongen, att vi kommer vara jobbigaste lag att möta, och vi ger oss aldrig. Ja, det ska bli jätteroligt. Det är ju det här man har vänt på ända sedan den dagen vi gick upp SSL. Det har ju varit en dröm som man var liten, så det är jättekul. Väldigt spännande.
Du kom ju hit förra året till Skogal här. Fanns ingen tvekan? Nej, det gjorde det inte. Jag visste ju redan tidigt vad deras mål var. Det var att gå upp på SSL. Och jag kände att det skulle vara jätteroligt att vara med på en sån resa. Så ja, jag kände att det var att köra. Och det gick i vägen, så det var jättelyckat. Ja, det var härligt i våras då. Ja, det var väldigt häftigt. Men sen började allvaret då. Hur har sommaren varit, tycker du, för er? Jag personligen har varit hemma i Hagfors och jobbat, så jag har kört egen träning. Men laget har kört på för fullt här, så att, ja, den har varit väldigt bra. Och du är ju en av målskyttarna och lite coming, så vad är krutet torrt i år också? Ja, det blir väl lite tuffare i år. Det är ju ännu bättre motstånd och då det blir lite tuffare, men ja, det är bara att köra på, så får man hoppas att poängen rullar in också. Du har känt lite SSL-motstånd på första säsongen här. Vad är de stora skillnaderna? Ja, framförallt tempo, och varje spelare är ju bättre om man jämför med allsvenskan. Så ska vi säga att tempo går mycket snabbare. Det gäller att vara med innan man får bollen, att vad ska man göra liksom. Så det är väl att ja, varje spelare är mycket bättre och tempo går mycket snabbare. Ni är inte favorittippade heller, utan det gäller att ni gör detta som ett lag. Man förstår allting rätt. Ja, det är väl inte jättemånga som kanske tror på oss, men det är ju sånt man blir väldigt taggad av och får bevisa alla att vi är mycket bättre än alla tror. Så det ser vi jätteroligt. Du själv har ju tagit kliv för varje år då, med produktion och så på en högre nivå när SSL som gäller. Ja, det är ju som sagt varit drömmen som man var liten, och äntligen är det dags. Det ser vi jätteroligt. Ja, det ska bli jättekul. Jag har ju spelat förut, så att den här resan vill jag verkligen göra med dem. Ja, du spelade ju Karlstad tidigare och gjorde en hel del matcher där. Du har lite erfarenhet. Ja, men det tycker jag är skönt nu när jag kommer in, så att man ändå är förberedd och vet liksom vad som komma skall. Hur ser du på laget då? Vad är möjligheterna? Jo, jag tror vi har en stor chans att vara kvar liksom. Vi har gemenskapen och alla verkligen kör. Och alla vill det här, det är det alla liksom har väntat på i 2 år nu. Ja, det blir ju en satsning där, och så gick det som det gjorde nu i våras. Så det blev spel här i SSL och sammansvetsade. Ja, men det var jättekul att de gick upp, för jag var ju och kollade på nästan alla matcher. Vi hade ju kontakt innan den här säsongen. Men då valde jag att gå ner i division och köra för Filipstad ett år. Så nu vill jag verkligen satsa i år. Vad tycker du om ert lag då? Jo, jag tycker att vi har jättegod chans. Alltså, det är jättebra sammanhållning och vi kan mer än vad folk tror. Vad är det som du tror kommer den största skillnaden nu när ni ska spela SSL? Oj, det är nog tempot och att man måste vara rejäl i allt man gör. Det går inte att såsa, utan du måste vara där hela tiden. Allt gäller att plocka poäng här nu direkt. Ja, varje match är ju viktig. Vi vet ju, vi mötte ju Mora i försäsongsgrupp och då fick vi nästan som ett kvitto på att vi kan ju det här. Alltså, spelar vi vårat spel så kan vi slå vilket lag som helst. Ja, Lisa Haglund, mest erfarenhet i laget. Ja, äntligen kan jag säga. Jag har ju alltid varit en sån junior och fått sitta upp till dem som har haft taktpinnen. Och nu får jag äran att vara en av dem som har den. Vad säger du om den här tiden du har haft i Skogal då? Helt fantastisk. Vi är en fantastisk homogen grupp och en väldigt seriös ledarstab, och alla tjejerna är väldigt, väldigt fantastiska, både som liksom människor på sidan av plan men också som innebandyspelare. Och förra året då var det ju målet att vinna, och det är klart det är alltid svårt att vinna en serie. Absolut, och det ska man vara jätteödmjuk mot, och det var vi ju, och vi liksom spelade våra kort rätt och fick vara framförallt hela säsongen och hade jäkligt kul. Sommaren här som har varit, och hur har det varit att tänka SSL nu istället i alla förberedelser och allting? Alltså, det är ju en process i sig. Man får ju liksom, vi är ju otroligt ödmjuka för första, men vi får ju lära oss att inte visa någon respekt bara för det. Och stegvis liksom öka träning och intensitet, både på träning och sin egen frivilliga liksom gymtid. Så att säga. Vad tänker du? Vad blir det viktigaste för er nu då när ni är nykomling igen? Nej, men att sätta de delarna som vi har fokuserat på och tänka på vad vi ska göra. Inte vad motståndarna är och vilka det är vi möter. Vad det liksom är för namn på pappren och hur mycket erfarenhet de har. Utan att vi fokuserar på oss själva och ska efter match vara nöjda med vår insats. Vad har ni fått för något svar, tycker du, under försäsongen? Det har blandat jättelite. Alltså, försäsong är ju alltid försäsong och det är jättelärorikt. Och det är väl det som är tanken, att vi ska lära oss. Och det har vi gjort. Vi har vunnit lite och förlorat lite, men det är liksom att ta lärdom av det. Vilka mål ska man ha då? Under serien tänker du på? Nej, men alltså, vi ska ju vara nöjda med en säsong. Och är man nöjd med en säsong så har det ju gått ganska relativt bra, tänker jag. Vi vill vara kvar och vi vill fightas för en plats i SSL. För det är där vi ska vara, helt enkelt.
Säsongen 19-20, vad tänker du? Att det ska bli otroligt kul att det drar igång nu. Extremt taggad inför morgondagens match. Och jag tänker på här under sommaren och så, har det hänt, det är ju inte så mycket nyförvärv och så, men har det träningen sett ut? Men jag tycker det har sett bra ut. Vi har ju i stort sett samma trupp som förra året, men vi har fått in lite fler spelare och fått bredd i laget. Och tidigt på säsongen så satt vi ju ner och, ja, vad vill vi med den här säsongen? Och vi var ju ganska överens om slutspel och därefter har vi också tränat, så jag hoppas att det kommer synas. Jag har haft en del yngre spelare som har blivit lite bättre, och du är en av de äldre. Ja, jag är äldre även om jag bara är 25. Men det är liksom det yngre som kommer in i den här fysträningen, det ger ju frukt ett år efter, så att det är nog många som kommer ta ett kliv år. Spelsystem och sådär då, hur tänker ni där? Nej, men vi har byggt vidare på det vi har haft förut, men vi vill ha lite mer fart i vårt spel och det får vi väl också av fysen. Vad ska man sätta för målsättning för laget under vintern då? Nej, men det är ju slutspel vi har och det tycker jag att det är ett rimligt mål. Motståndet då, vad är det några lag som du, ja, du vet ju en lag i toppen, men vilka tror du ni ska ha bakom er? Nej, men topp 6 är nog ganska given. Det har varit så många år nu. Så de vi slåss med, det är Dalen, Malmö, Sirius. Ja, nykomlarna Nacka, Skoghall. Ja, nu kommer jag inte ihåg allihop, men det är de vi fightas med. Och så fick du spela landslaget också här, ja, en liten stund sedan, en månad sedan ungefär. Ja, precis. Nej, men det var jättekul att få vara med. Det är alltid roligt att åka dit. Och det blir ett annat tempo om man samlar alla. Ja, absolut. Det ställs högre krav på när man åker dit och det är alltid kul. Nu är det dags. Ja, äntligen drar det igång. Det ska bli riktigt roligt, ska det. Du kommer från en jättebra säsong förra säsongen. Ja, det gick väl över förväntan. Jag kände väl att jag kom igång mer och mer och att jag fick lite mer utdelning av mitt spel. Hur kommer det så att du fick bättre utdelning än vad du har fått tidigare då? Jag tror väl att jag fick ett stort förtroende av tränaren och jag tog för mig väldigt mycket på plan. Jag vågade utmana och köra på som jag har gjort tidigare i år i Hagfors till exempel. Du har ju rookie och det tar ju ett litet tag. Ja, men så är det ju. Första året är väl ingenting man går och funderar på liksom, och tänker att man ska prestera på topp och ge massa poäng. Liksom. Då är det bara ut och kör. Vad säger du om lagets möjligheter då inför vintern? Jo, men jag tror på laget. Vi har köpt på riktigt bra. Vi har en bra känsla i laget. Bra träningar och träningsmatcher. Jag tror såklart på slutspel. Är det målet slutspel? Det ska vara det uttalat. Ja, absolut är det. Motståndet då? Det är ju ett jättederby här sedan i början på oktober också. Det innebär att det kommer koka lite. Ja, så är det ju. Det blir alltid sån tändväska när det är derby och extra mycket stämning på matcherna. Det kommer bli riktigt roligt med ett skål, tycker jag. Men det är några matcher före det också. Ja, men så är det. Mycket poäng att spela om. Vad är den viktiga starten tror du för er? Alltså, vi känner väl att det är en vanlig match. Vi vill gå ut, vinna 3 poäng. Vi möter Täby som tog SM-guld, men det finns inte så mycket att fundera på, utan gå ut och köra och ha roligt tillsammans. Försök att ta hem 3 poäng på hemmaplan första matchen. Ja, Niklas Håvård är tillbaka i Karlstad igen. Hur känns det? Ja, det känns bra. Det var trevligt att komma tillbaka. Det känns någonstans lite att komma hem. Du kommer hem till ett hårdsatsande Karlstad kan man säga, med många bra nyförvärv. Ja, det är både att man har fått utifrån lite nya duktiga spelare, men samtidigt jag tycker att vi har kunnat lyfta också mycket egna produkter och de har visat att de verkligen håller nivån. Så det känns spännande lagbyggning. Du har varit från några år här, har det hänt mycket både med laget och med föreningen sedan du var här senast? Ja, det har hänt att hela föreningen har gått ganska mycket framåt och blivit mera proffsig och någonstans lite redo att ta klivet till SSL. Sen att om det händer nu eller det händer om ett år, men det känns att hela organisationen är redo för det. Ni har ju en leading line med bröderna Kolling och Westlund här, men jag pratade med dig lite före, du har fler. Ja, det finns flera. Det finns mycket unga. Det finns vår Teletappis-kedja och de unga 01 fötta, alla 3 stycken. Så de visar verkligen framfötter där. Om vi tittar på laget bakifrån, målvakter, vad säger du där?
Två stabila målvakter på det har fått några år i sig i Allsvenskan, så där är bra konkurrenssituation. Baksida? Baksida är byggt ungefär att det är fyra stycken lite mer erfarna spelare och tre stycken unga spelare, så där finns båda erfarenheter och det finns mycket hunger. Fått in tillbaka Jasper Johansson, eller fått hit Jasper Johansson som ska väl vara en liten ledare i de bakre regionerna? Ja, absolut. Han är en stor ledare, och samtidigt när vi tappade vår långvarig kapten Nilsson Allansson, så det är skönt att någon kommer och hoppar i hans skorna och börjar leda laget igen. Och tillsammans med Ulin då, som har SSL-bakgrund, så känns det som att backsidan också är lite bättre i år. Absolut, det finns mera speciella med bollen, det är duktig backbesättning. Forwards, där har du ju rejält med pulver med din leading line, men när det gäller de andra killarna, hur tänker du där då? Hur ska du spela dem? Nej, men det är mycket, vi har många forwards som konkurrerar om platser, och det gäller verkligen att leverera, att få helt enkelt speltid. Så men vi klarar att bygga tre starka formationer framåt också. Och vad säger du om Allsvenskan då, den här årgången? Ja, Allsvenskan är alltid bra serie. Vi har på södra Allsvenskan, vi har två lag som kommer från SSL, både Örebro och Lindås, så det kommer att bli tuff serie. Om jag säger det att ni är favoriter här till att vinna den här serien, vad säger du då? Du får säga som du vill. För oss räcker det jättebra, vi är nöjda på kvalplats. Du vill utveckla de yngre också, eller? Absolut, det är en mening att vi måste utveckla våra unga spelare. Att på den dagen när vi är redo att kliva upp till SSL, som sagt, om det händer nu, om det händer senare. Men vi måste få egna produkter med på den resan. Att vi kan inte bygga laget att vi värvar alltid utifrån 5-6 spelare till SSL. Så det är klart tanken att utveckla laget. Har du några här bak som inte allmänheten känner till, den breda innebandypubliken känner till, som de ska hålla koll på i vinter? Jag tycker Benjamin Middleton och Oliver Sandberg är två jätteintressanta. Båda är fött 01 och jag tycker de visar framfötterna på varje träning. Gott att vara tillbaka i stan. Absolut, jättegott. Anton Westlund, det har varit mycket snack under våren här, och nu är det alldeles snart dags. Ja, nu är vi inte länge på. Vad tänker du nu då, så här strax före serien drar igång? Ja, men äntligen. Vi har tränat länge, många träningsmatcher, och nu äntligen börjar de betyda något. Hur har det känts i träningsmatcherna? Du har ju lirat med bröderna Kolloj. Jo, men det har väl funkat bra. Vi har väl mött lite blandade motstånd, Division 1 och Allsvenskan. Och vissa lätta matcher och vissa tuffa matcher. Och vi har haft bra träning, men överlag så har det väl gått bra. Ja, det är klart det är lite skillnad att komma ner till Allsvenskan när du har spelat i toppen på SSL. Jo, det blir det. Nu får vi se hur det är. Men det kommer bli tuffa matcher. Liksom, och, nej, det gäller att... Du hade ju en stor roll förra året i Mursjö, och du kommer ju ha en lika stor roll här, hoppas alla. Ja, det hoppas jag med. Trivdes väldigt bra i min roll förra året, så det hoppas jag göra likadant i år. Vad ska man ha för något mål då? Det vinna serien eller? Nej, det räcker väl med ett kval tycker jag. Det kommer bli tufft nog, och väl där så får vi se till att gå upp. Men nej, kval blir målet. Försiktigt? Nej, rimligt. Och Jasper Johansson, berättar om dig själv. Nykommen spelare i Karlstad. Varit på äventyr tidigare utomlands. Spelade förra året i Skoghall, konkurrenter. Så att, det ska bli intressant att köra ett år i Karlstad. Du har ju varit med i många år i Linköping, vet du, SSL. Och du har varit nere utomlands. Och back, vad ska du tillföra? Jag hoppas kunna tillföra lite offensivt spel bakifrån med fart och i passningsspelet och ett hot. Sen så hoppas jag också kunna tillföra lite rutin till den här truppen. Jag har varit med i några år och hoppas kunna föra över lite kunskap på de yngre spelarna också. Jag har förstått att du kommer att bli lite av en ledare här i de bakre leden i laget. Ja, det får vi se. Jag hoppas kunna vara det. Jag är ganska... mycket äldre än många spelare, så jag hoppas kunna vara lite ledarroll på så sätt och kunna bidra. Men jag hoppas att det är fler som också kliver fram och tar ledarrollen, för ska vi slåss i toppen i år så krävs det att det är fler som tar för sig. Vad säger du om laget du har kommit in i? Mycket intressant. Många olika kryddor som jag hoppas kunna
koka ihop till någonting som kan vara med och slåss där uppe. Så att jag tror att det finns många olika delar som kan bidra till att vi kommer göra bra ifrån oss. Vad ska man sätta för mål då? Ja, målet är väl klart och tydligt att vi ska komma topp 4 och vara med och slåss om uppflyttningen. Så att topp 4 hoppas jag verkligen att vi tar oss till. Skönt att vara tillbaka igen. Jättekul. I innebandyn. Ja, jättekul att spela. Jättekul. Ja, de Kolling hemma igen. Ja, precis. Det känns bra faktiskt. Vinter i Falun här då och var med på SM-final och grejer. Vad lärde du under vintern? Jag lärde mig rätt mycket tycker jag. Framförallt så har jag nog utvecklat som person utanför plan men även på plan. Det var mycket nytt i början och jag tycker jag kom in i det ganska snabbt ändå och trivdes bra både i staden och laget. Så, nej, men jag tycker det var okej i alla fall. Det var en okej säsong, det tycker jag. Och nu när du kommer hem här så är det inte bara du som kommer hem utan det ser bra ut i laget nu. Ja, men det gör det. Vi har fått in fantastiskt bra spelare på både backsidan och även forwardsidan. Samtidigt som vi har plockat upp några yngre från ungdomsleden som har gjort det väldigt bra nu på försäsongen. Så att det ser bra ut. Ja, vad tänker du på målsättning och så är det inför vintern? Det är svårt så här tidigt men ett kval tycker jag att vi ska gå till. Det är väl det minsta man kan kräva men samtidigt så man har väl lärt sig någon gång genom åren att det spelar ingen roll om man har förlag på papper utan det ska göras på plan också. Och sist jag var här då, för 2 år sedan blir det, så var vi nära på att missa kvalet så att det är inte bara att ställa ut skolan utan jobbet måste göras också. Kanske inte finns den jätteledande rollen i Falun men nu är du med och får leda igen här och på hemmaplan också. Kul! Ja, nej, men så är det. Det är den rollen jag vill ha och den jag trivs bäst i när jag får vara en ledande spelare som ska vara med och prestera och ha press på mig och göra det. Så det är då jag trivs som bäst och förhoppningsvis så kan jag hitta tillbaka till den rollen jag hade innan jag flyttade. Krutet är torrt. Hoppas det. Ja, Johan Nylin, back, ny i Karlstad innebandy. Berätta om dig själv. Jag är 22 år gammal, kommer från Jönköping, senast från Fager och Tavo, spelat en säsong tidigare där från JIK. Har börjat plugga i Karlstad och spelat med laget nu sedan i augusti. Känns riktigt bra. Ja, hur trivs du med stan? Fin stad faktiskt, Värmland. Det trodde man inte på förhand, men Karlstad är faktiskt väldigt trevligt, så bara positivt. Du är ju försvarare som är bra naturligtvis, ska vara med och täta till där. Ja, men det är skitkul. Bra uppgift. Jag känner mig absolut manad för det här. Så det är bra känsla. Det är allsvenska då. Jag har SSL-rutin från Jönköping. Och du spelade ju i allsvenskan förra året. Vad är det för skillnad att komma till Karlstad då? Oj, svårt. Alltså från SSL till allsvenskan är det ju ändå ganska stor skillnad, skulle jag säga personligen. Det är väl framförallt tempo och fysiskt spel. Men jag vet att vi har någonting bra på gång och jag ser mig själv i det här laget någonstans, kanske en division upp om några år om inte annat. Så ja, nej, det känns bra. Om du tittar där runt i omklädningsrummet, ja, det är ett rätt bra lag på gång i år. Ja, men det har vi, absolut. De har lyckats bra, det tycker jag. Men sen ska man också få ihop det på planen. Det är lätt på pappret att säga att vi har ett bra lag och så vidare. Men det är på planen det gäller och det måste man få ihop. Vad är du för någon spelartyp då? Jag är i grunden väldigt defensiv och vinner mycket boll. Men jag får utveckla min offensiva kvalitet här i Karlstad också, så det är kul. Det ska bli fantastiskt kul att se när det drar igång detta nästa helg här, och både för killarna och för tjejerna. Jag ser fram emot den här säsongen, mycket roligare än vad vi gjorde förra året. SSL damer här då, Skoghall, vad tänker du där? Ja, men det är som jag sa i slutet på förra säsongen, tycker jag att det var jättekul att de tog klivet upp här i år och vi får derbyt. Lilla Värmland har 2 lag i SSL på damsidan, det får vi tycka är fantastiskt bra. Så att Skoghall för din sida tror jag kommer få en jättetung säsong, eller tuff, så inte tuff, det blir hårt helt enkelt. De möter väldigt mycket bra lag och de är ett bra lag själva, men de har inte de här topparna tror jag i laget, utan de har sitt go i laget som gör att de kommer ta mycket poäng på det, men jag tror de får en jättetuff säsong. Karlstad däremot hoppas jag att de ska kunna vara med och tampa som en 8:e, 9:e, 10:e plats i alla fall. De var ute och skände på till Skoga lite grann igår och det kändes som det var bra luft i arenan. Ja, jag tror inte det är något lag som har den harmonin som de har, för de skrattar och tjoar och kimmar där ute. Jag har själv varit och kollat på några träningar också. På den nivån som de är där med harmonin så kommer de ta lite poäng på det också, men jag tror ändå att
SSL är lite för tuff för dem. De hade behövt lite mer spjutspetsar än vad de har. Vi andra är kvar i Skoghall då. De har ju ett herrlag också. Berätta lite om det. Ja, herrlaget är det. De har ju föryngrat sin trupp och spelat division 1 nu och byter serie också. Går ner mot Göteborgsserien istället för att de har spelat på den gamla Hedla mot Västerås och Örebro och allt detta. Så det ska bli intressant att se dem i den serien. Och jag tror nog att de är med och blandar sig i topp 4 där. Vi kliver in här i Karlstad och SSL för damer. Du var inne på är att topp 8 borde ju vara målet. Ja, det måste de ha som mål. Sen om de sen klarar av det får vi ju se. Men de har ju ändå varit där nere och varit på ruinens brant och klarat sig kvar i slutomgångarna. Så att jag hoppas att de slipper i år. Men de har inte breddat truppen speciellt mycket med rutin, utan de har breddat lite mer med talangfulla spelare. Så att ja, vi får se. Jag är lite förhoppningsfull med ny ledarskap och lite nytt spelsätt, och jag tror det kan bli en ganska positiv överraskning. Tappar ganska sent här sin ledare på backsidan, kan man säga. Ja, det är ju stort avbräck. Emma Dahlström, det som försvinner och ska bli mamma. Och det är ju kul för henne att hon ska bli det. Men ju innebandymässigt sett så är det ju jättesyn för Karlstad, för hon var ju den bästa backen de hade, tycker jag. Så att den luckan blir svår att fylla. Derby också då, den 4 oktober här, då kommer det leva ordentligt. Ja, som jag sa när vi pratade om derbyna sist här, så blir det inte fullsatt de två matcherna, då vet du tusan. Kliver vi upp på Karlstad här också då, favoriter äntligen. Med all rätt, men jag skulle vilja säga att Karlstad gjorde nog kanske den bästa silly season av alla, inklusive SSL-lagarna. Och få hem en sån spelare som Anton Westlund från Mullsjö, som jag tycker kanske är en av Sveriges bästa forwards. Borde ha varit med i landslaget, tycker jag, spela VM med den typen av spelare som han är, med den styrkan, går rakt på mål. Det är det svensk innebandy saknar. Och sen dessutom kryddade med en sniper av Dan Collings kaliber, så att det är klart. Och tittar man bak och så får de hit Johan Ulin från Fagerhult som har SSL-rutin från Jönköping. De har Tor Björnedal, Samils tror han heter, de uttalar det rätt hoppas jag, så att från Kraftstadion som är en duktig spelare. Marcus Pontusson kommer. Och sent här så fick de ju in kanske den med mest rutin av allihopa som har gjort på SM-final och varit proffs i Schweiz och allting. Och det är kanske en kortsiktig värvning, men väldigt nyttig för det här året som kommer nu. Det är Jesper Johansson som kommer från Skoghall. Hur ska man tänka? Man kommer gå in som favoriter. Det är ju bara full gas för första matchen som gäller det. Jo, men det, alla tror ju att Karlstad kommer springa genom den här serien. Jag tror ju också att de vinner serien, jag tror, men det kommer att bli tuffare än man tror. För de flesta lagen kommer backa hem, och du vet själv hur det är om man ska lyckra upp försvaret. Det kan gå lite troll i maskineriet då. Och de springer inte genom serien hur som helst. Jag tror de vinner serien i slutändan, det tror jag. Men inte hur som helst, utan det jag helst vill se är att Karlstad nu satsar på lite yngre förmågor. För de har ju några stycken 01 och 00 och 99 i truppen och även 98. Att det är nu dags för Karlstad att visa att de verkligen tar det här klivet, att de vågar satsa på de yngre. Inte bara prata om det, utan verkligen gör det också. Vilka är de svåraste motståndarna som du ser till den här allsvenskan? Jag skulle tippa att Lindås blir ett tufft gäng och tampas med. Många dömer ut Örebro för att de har tappat ganska mycket. Men Örebro har ändå lite rutin och ganska bra spelare kvar trots allt. Så att de tre, Fagerhult är inte, kan man aldrig räkna bort. De spelar på sin parkett på hemmaplan, så de får man aldrig räkna bort. Vi tittar på över hela Värmland och nu när man är runt och träffar lite innebandylag så här, så Hagfors är ju en riktig plantskola. Ja, Hagfors har ju haft sin, nu har de nästan bara killsidan kvar tyvärr. Damsidan har de ju tappat ganska mycket, med att de flesta har gått därifrån. Men herrsidan är ju på, i samma serie som Skoghall, och det är väl också ett lag som kommer tampas bland de fyra bästa skulle jag tro. Men jag tror inte de räcker för att gå upp, och tror kanske är för tidigt också för dem att göra det. Innebandyn är stort i Värmland, ungdomssidan och så här, lever den gott? Det tycker jag definitivt. Det frodas och det växer hela tiden, tycker jag. Vi har några lagar som vi kan se fram emot i både juniorallsvenskan och även på både här och tjejsidan. Så att jag tror det kan bli en ganska positiv säsong för innebandyn i Värmland i år. Kul, vi har gjort första innebandymagasin här, du och jag här då, och Magnus naturligtvis bakom kameran här, och vi kommer tillbaka i oktober. Det var kul. Ja, jag tycker det är helt suveränt. Jag tycker det, kan man promota innebandyn så mycket vi kan, så tycker jag det bara är positivt och bra. Glimt Sports innebandymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket i Skåre.
öppet 7-22 nästan varje dag. Assemblin, OKQ8, Voxnäsmacken, Karlstads innebandyarena, Klubbhuset och Karlstads Energi.